Yay, det finns en speciell övning för att komma igång med POP Unit, så låt oss kika på den och ja, kanske jobba igenom den lite. Jag har den här övningen här och jag bara scrollar lite snabbt. Det är sådana där saker som vi ska komma igen. Grejen är att det finns ett exempelprogram, exempel, repo, bla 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 bla, som vi kan börja jobba med. Och om jag nu ställer mig på någon bra plats i roten av kursrepot, säger jag. Och så gjorde jag rsync. Ja, du märker att jag gillar mer rsync än copy. Kopiera en, ja, synka en hel katalog från ett ställe till en annan. Så där. Nu kan vi då gå ner till COMOM03 där jag nu befann mig. 03 POP Unit. Så där. Ja. Ja, men det ska nog fixa sig. Där ligger lite saker. Bra, bra. Jag tror att jag tar och öppnar en Atom. Jag prövar att öppna den därifrån så får vi se hur det funkar. Nej, jag vill inte öppna den där nerifrån. Jag vill gå upp där. Atompunkt. Jag vill öppna den därifrån. Det har lite med att jag har mina såna här startup-filer och POPMD och POPCS-filer och sånt där. Och sen i editorn så har jag installerat validatorer och då vill jag att validatorerna jobbar mot exakt de config-filerna. Därför öppnar jag alltid min editor ifrån roten av kursrepot. Eller i roten av det repot där jag jobbar. Nåväl, kom om. 03 har vi någonting. POP Unit. 3, här finns massa saker. Gott, då ska vi se. Ja, men vi tar en paus liksom. Jag kommer snart tillbaka. Yes.